Den senaste tiden har säkerhetspolisen slagit till mot det man anser vara radikala islamistiska miljöer och frihetsberövat minst 5 män. 3 av dem imamer och 1 av dem är rektor för en muslimsk friskola. Idag samlades muslimer i Stockholm för att demonstrera. Ett par hundra demonstranter från bland annat Gävle och Västerås samlades under lördagsruschen på Norrmalmstorg i Stockholm för att protestera mot det de anser vara orättfärdiga frihetsberövanden. Det är med stöd av lagen om särskild utlänningskontroll som säkerhetspolisen frihetsberövat minst 5 personer som inte är svenska medborgare och som man anser kunna utgöra ett hot mot Sveriges säkerhet. Mycket lite är känt om de här frihetsberövandena, vilket oroar demonstranterna. Vi tror att de här människorna gör ingen sånt. Hur kan du veta det då? Ja, vi har ju levt med dem 23 år. Och vi har sökt Säpo för en kommentar idag, men Säpo kommenterar inte fallen.